är på andra dagen på Borgby och jag står här med Sven Nilsson. Berätta vad ni sysslar med. Vi är specialister på att ta in engelska maskiner som vi har agenturen för i hela Sverige så att säga. Och vi har agenturer som Great Plain. Vi har den största. De är jättestora i hela världen. Vi har vagnar, vi har Micron-sprutan, en bandspruta till exempel. Mm. Hur har intresset varit för den italienska sprutan? Ja, det har väl varit stort faktiskt. Va? För att vi har ju sålt den första och han är nöjd. Och man får mycket spruta för pengarna om man så säger. Va? Mm. Och de har från självgångar från 1500 liter uppåt. Va? Mm. Och i och med att de bara sysslar med självgående så är de i framkant med all teknik. Va? Och ni hade en såmaskin också av samma märke? Ja, det är en... det är Great Plains Saxon. Det är den nya för året som är direkt utvecklad för att klara renkavleproblematiken. För vi kommer säkert att få problem med resistent renkavle här med. Och det är bara en tidsfråga. Men England har jätteproblem med renkavle. Och då är detta den första såmaskinen som är konstruerad med tanke på att man ska kunna klara renkavle utan ett fungerande sprutmedel. Hur gör den då? Om vi börjar bak såmaskinen så är det en direkt såmaskin längst bak som kan föra ner 180 kilo tryck i varje såbil. Och den delen har man tagit från Amerika där den har funnits i 20 år just den vad så säger jag. Och då får du en kombimaskin som bara direkt så. Det är den ena uppgiften. Då är det liksom inte med renkavle att göra. Va? Ska vi sen framåt på den. Mm. Så är det återpackning där. Ja. Sen det nya är ju att man gör så att man sår in cover crops, alltså gröngödslingsgrödor i förra grödan eller separat. Och då håller den nere renkavlen. Och när det är dags att så, så kan man köra direkt i detta och då bearbetar den här tallriken bara 5-6 cm precis framför raden som man sår. Mm. Och det gör det att covercroppen står kvar och håller ner renkavlen. Och sen det fina i kröksången är att detta sitter på kassetter. Så vill man så skiftar man ut de här raka tallrikarna mot snedställda tallrikar. Och då får du en konventionell kombisåmaskin. Så man kan säga samma grundmaskin så får du en direktsåmaskin, en strip tillage maskin och en konventionell kombimaskin. Okej, nu står vi alltså framför era nya tillskott, den italienska sprutan. Berätta. Ja, vi har ju haft Schaefer-sprutan från England sedan tidigare och har fortfarande så att säga. Men vi ville ha ett alternativ till den i euro istället för i pund. Va? Och där fastnade vi för Massotti som gör bara självgående sprutor och de är specialist på det. Va? Det är väldigt kända komponenter på den. De använder en glashytt. De använder en JCB-motor. Och de använder Pockline Sauter hydraulsystem som finns på nästan alla maskiner. Man kan välja sprututrustning om man vill ha Trimble, Arak eller T1 så att man är van vid kända märken så att säga.
Ni hade en gående också. Ni har sålt en, förstår jag. Denna är såld till en lantbrukare utanför Kristianstad. Och han har kört hit denna säsong. Så att säga. Vad har hans respons varit? Ja, han är väldigt nöjd, så att säga, och det är han. Så han, det är ju ett jättesteg för att gå från en boxerad upp till en självgångare, så att säga. Och den här klarar ju av att spruta 12-16 km i timmen med en stabil ramp. Mm. Hur mycket kostar en sån här? Ja, vi säger att denna är standardutrustad och ingen extra utrustning, så att listpriset är där cirka 1,8 miljoner. Just det. Ja, men då tackar vi så mycket för oss och ha det så bra på mässan. Hej.